Nu har våldet trappats upp i Malmö igen. Magnus Olsson, kommunalråd och opposition i Malmö för Sverigedemokraterna. Vad har du att säga om situationen i Malmö nu? Skjutningar och explosioner börjar ske igen nu regelbundet. Ja, det är fruktansvärt tråkigt och framförallt att det drabbar ju många laglydiga skötsamma människor, i det här fallet i området Lindängen. Men jag vill också passa på att säga att jag tror ju, eller jag vet rättare sagt att väldigt många Malmöbor, såklart i övriga Sverige också, faktiskt jävligt trötta på att politiker nu bara sitter och pratar och fördömer det här. Man vill ju faktiskt se lite action också mot det här, att det händer någonting. Och då kan jag ju passa på att säga att det är lite glädjande nu att Sundpillret, Gunnar Strömmer, har ju faktiskt nu börjat leverera på ett antal punkter här som jag gärna kan redogöra för er om ni vill lyssna på det. Ja, men fortsätt. Vad är det som behövs göras? För att utredningar och allt sånt där har ju folk hört nu samtidigt som våldsvågen fortsatt. Vad är det som händer? Jag får ta på mig glasögonen för farbrorna börjar bli lite synskadade. Men vi ser ju till exempel här som kommer redan nu i januari. Det är ju då dubbla straff för vapenbrott. Det blir då ett minimistraff på 4 år. Det är jättevälkommet. Det blir ju ett vistelseförbud. Det är då att polisen ska få möjlighet att förbjuda gängkriminella från vissa sitt område. Kommer visitationszoner, stärkt skydd för polisanställda kommer i april och i maj, som är jätteviktig. Vräkning av kriminella, det innebär att det ska bli lättare att säga upp hyresgäster som har begått brott och alla brottsligheter som skapar otrygghet för andra. Och det till exempel i det här fallet, det vet jag inte om det var en hyreslägenhet på Lindängen, men i det fallet så skulle man kunna bli av med de här personerna då, som enligt medieuppgifter är ju kriminella då, som har utsatts för den här sprängningen. Skulle man kunna lösa problemet genom att få bort dem från området? Och sen är det massa andra olika förslag om att kunna ta brottsvinster och så vidare från kriminella. Så att det börjar ju rulla på sig nu. Va? Och det måste vi ändå ge regeringen, såklart självklart SD som eldar på regeringen i de här frågorna. Det är jätteviktigt. Men hur viktigt är det? För att det vanliga är när man intervjuar kommunpolitiker är att ni lite plikttroget kan säga att ja, vi har skjutningar och explosioner, vi vill se lite ordningsvakter, vi kanske kan tänka oss en övervakningskamera i de här områdena. Men hur viktigt är det att regeringen börjar leverera praktiska lösningar där ni kommunalt egentligen inte kan göra så mycket? Ja, det är oerhört viktigt att regeringen och myndigheter, framförallt polismyndigheten, agerar, att man stiftar ordentliga lagar, skärper befintliga lagar, för att utan regeringen och riksdagen så står vi mycket maktlösa som kommun. Vi styr ju inte över lagar, vi styr ju inte över polisen. Så här är ju verkligen regeringen som måste börja leverera. Det tycker man har börjat göra nu lite grann i alla fall, även om det krävs mycket, mycket mer givetvis kopplat till utvisningar av gängkriminella och så vidare. Och jag börjar även fundera på att man brukar, vi kan ju se vad som händer nu i Ecuador. Ecuador idag, det kanske är Sverige imorgon. Alltså man pratar mycket nu om risk för krig och så vidare. Och så där. Jag kan inte glömma hur allvarligt det är och så vidare, men det är bra att vi rustar vårt försvar. Men vi glömmer ju också det här inrikes. Jag ska inte säga att Sverige befinner sig i en form av inbördeskrig som man kanske nu gör i Ecuador. Men det händer ju saker som det måste ju också prioriteras. Så där måste man också prata klarspråk, tycker jag. Men hur avgörande blir det här då? Du var ju inne till exempel nu på att det ska bli lättare att vräka kriminella och deras familjer. Den naturliga frågan är ju då att om man vräker de här kriminella och deras familjer och anhöriga, vart tar de vägen då? Är det så att man slänger ut dem på gatan, eller är det så att ni i kommunen kommer vara tvungna att erbjuda dem ett annat boende i det kommunala bostadsbolaget till exempel? Hur löser man det här rent praktiskt som politiker? Mm, det är en jättebra fråga. Här i Malmö har vi ett område som heter Limhamn Sjöstad, där kommunens kommunala bolag MKB vid ett flertal tillfällen då har försökt vräka den här typen av familjer. Men ändå tidigare lagstiftningen då, så var det helt enkelt inte möjligt. Men det kommer det ju bli möjligt från och med mig. Vad händer då med personerna? Ja, det är ju såklart, det blir ju socialtjänsten i så fall som får ta ansvaret för barnen, framförallt då om de hamnar i situationen, såklart att man blir vräkt. Så det är egentligen inte så att någon hamnar på gatan, det gör man ju inte, utan det blir socialtjänsten som får ta hand om den, och man kommer ju framförallt, kanske som är viktigast för de som bor där, att man flyttar ifrån området. Sen har jag ju gärna sett också att om det här var kriminella familjer eller klaner och så vidare som är välkända av polisen, att man då dessutom ser till att hela klanen eller familjen faktiskt också utvisas, så att vi liksom får bort de här människorna från vårt land, och i det här fallet vår stad Malmö. Och hur har det? Malmö har ju sedan länge nu styrts av Socialdemokraterna. Vi alla vet ju under Morgan Johanssons 8 år som justitieminister hände i princip ingenting för att stoppa den organiserade grova brottsligheten i Sverige. Hur har Socialdemokraterna i Malmö som styr reagerat på de här beskeden från regeringen med de här tuffare förslagen?
Ja, de är faktiskt ganska tysta. Vi får ibland så kallade sådana remisser som man får då som i en kommun när man ska svara på för regeringen. Och många gånger, de har ju faktiskt inte varit negativa till ett par av de här förslagen faktiskt. Bland annat att myndigheter ska börja samarbeta bättre med uppgifter och sådana här saker. Så att jag ska inte säga att de har varit negativa till de här förslagen som regeringen kommer fram med. Problemet var att när man styrde i 8 år själv och Morgan Johansson, han sa ju det så som jag inledde. Det enda han gjorde var att fördöma det och sa att det var tråkigt och illa, och jag tror till och med han sa det var för jävligt, men han gjorde ingenting. Det är det som är skillnaden med den nya regeringen och den gamla. Nu händer det ju faktiskt saker. Och för de malmöbor som är oroliga nu att våldet ska eskalera och att vi ser en upptrappning här nu, kommer det vara så att de förslag som regeringen kommer med nu, att det här kommer lösa problemen, eller är det här bara början så att säga på, vad tror du, kommer vi se en långsiktig lösning här eller måste man gå längre? Jag tror ju som så här att det här som vi nu föreslår här från regeringen som kommer, det skulle varit gjort redan för 10-15 år sedan, så att det finns ju ingen quick fix tyvärr. Alltså, det är lika bra att vara ärlig och säga det, men det viktigaste är att det händer någonting, det börjar bli riktiga steg framåt, men att man även börjar titta på det här med gängkriminella. Alltså, vi har ju kanske i Malmö brukar polisen prata om kanske 2-250 personer som ingår liksom i de här stora grupperingarna, kärnan i det. Där måste jag, menar jag, att där måste man också börja titta på det, se över lagstiftning, kanske titta på kopplade till inrikes terrorverksamhet mer eller mindre, så att man kan lagföra de här människorna snabbare, gå fram med dem, få dem utvisade och få in dem i fängelse. Man bör kanske titta på hur man kan kunna lagföra dem snabbare, men även kanske se på att i de här fallen när polisen har mycket fakta och erfarenhet och så vidare kring de här personerna, att man tänjer lite på bevisbörda och så vidare också för att komma vidare. För polisen vet vilka de här människorna, skulle egentligen bara kunna plocka allihopa på, kanske inte på en dag, men och liksom få bort dem från samhället. Men samtidigt så är vi ett land med demokrati och lagar och så vidare, det måste vi respektera, men vi måste gå åt det hållet tror jag. Hur viktigt är det då att polis och åklagare och vidare förstår att det finns ett politiskt stöd för att man faktiskt ska få ett slut på de här kriminella klaner och gäng och allting, att de faktiskt ska utvisas eller hamna i fängelse under en väldigt, väldigt lång tid framöver? Hur viktigt är det från det politiska sidan att man faktiskt är tydlig med att vi ger stöd för att lösa det här problemen? Jag tror det är oerhört viktigt, för jag hör ju från medborgare eller invånare här i Malmö och hela landet som kräver detta nu, att myndigheterna och åklagare och så vidare, de driver de här frågorna nu på ett hårt sätt och kanske inte är det människor där det är grov kriminalitet, måste man ju driva den frågan tycker jag, att man ska utvisas givetvis. Sen ska ju klart inte vi politiker gå in och blanda oss i rättsväsendet och rättssystemet, det vill jag också vara tydlig med, men samtidigt så är det som så att vi är folkvalda och det är människor som i vårt land som har åsikter och tycker saker och vill att vi ska driva de här frågorna för att få ordning på vårt land. Det måste man också beakta tycker jag. Stort tack Magnus Olsson, oppositionsråd för Sverigedemokraterna i Malmö kommun. Tack så mycket. Och tack för att ni tittar på Riks.